Hej allihopa och välkomna till en ny video. I den här videon så skapar jag min sim och mitt hus till min nya serie som kommer komma. Och jag kommer börja om med 100 paper challenge och det är ja, den simmen jag skapar nu och det hus jag skapar liksom till den serien just nu. Och ja, varför ska jag då börja om? Jag har ju tidigare på kanalen haft en 100 baby challenge serie som jag har hållit på med ganska länge. Jag kommer inte ihåg exakt hur många avsnitt det är, men det är väl typ så här 50 avsnitt kanske. Jag kan ha helt fel, men det är alltså det är väldigt många avsnitt och det var väl några år sedan som jag började med den serien. Men jag har haft problem med min dator på senaste. Jag vet inte om det har varit något virus i den eller om den typ bara har varit slut, om jag har liksom använt upp minnet för mycket. Alltså jag vet inte, någonting har varit strul med datorn. Så jag har faktiskt nu köpt en massa nya delar till den, för jag har en egenbyggd dator. Så det är så här lätt att ta ut delar och sätta in nya delar och byta ut delar och sånt där. Så jag har bytt ut nästan alla delar i den och även mitt minneskort till datorn. Så jag har liksom, när jag startade datorn igen så fanns det liksom ingenting kvar på datorn utan den var helt tom, så jag har nu installerat Sims igen på nytt och alla program och sånt där som jag använder, vilket känns väldigt skönt och nu funkar liksom datorn bra igen. Tidigare, den var så här jättekonstig, det känns typ som att det var något virus i den eller någonting, för det funkar typ inte, man tappar tålamod och den höll på så här att blinka i svart ibland och den stannar helt plötsligt och så här. Så det gick inte att använda den, men nu så funkar den jättebra. Det är som en ny dator och det är ju typ i princip en ny dator. Och jag har installerat Sims igen, som jag sa. Så därför är alla mina tidigare Sims-spaningar helt borta. Jag kommer ju inte åt dem igen. Så jag måste helt enkelt börja om. Och jag har faktiskt funderat tidigare på att börja om med min 100 Baby Challenge-serie. För jag tyckte bara att den kändes så seg, det var inget kul att spela med den längre och sånt där. Och jag vet att det har varit många som har velat kolla på den. Och sen också eftersom jag har haft ett sånt långt typ uppehåll. Jag har lagt upp någon video lite då och då. Men det har ju inte varit mycket videos på, jag vet inte, säkert typ ett år eller någonting. Har jag säkert inte uppdaterat ordentligt på alla fall. Så därför kände jag också typ att det känns så här tråkigt att fortsätta med mina gamla serier. För jag vet inte om, så här, om det är många som kommer ihåg vad som hände, om det är många som fortfarande kollar på mig. Jag vet att vissa av er har skrivit kommentarer lite då och frågar när jag ska fortsätta med mina serier. Och tyvärr så kommer då ingen av mina serier komma tillbaka som jag har haft, exakt så som de var i alla fall. Men jag tänker nog att jag är jättetaggad nu när jag har fixat min dator och allting på att börja spela en hel del igen. Och spela in videos och ladda upp och sånt där. Så då kommer jag också behöva starta en massa nya serier. Och jag tänkte också fråga i den här videon vad ni vill se för nya serier. 100 Baby Challenge kommer, för jag har redan börjat med den. Jag har spelat in 2 avsnitt som ska komma upp också efter den här videon. Men jag har än så länge inte börjat med något mer än så. Men jag vet inte riktigt hur många serier jag vill hålla igång samtidigt. För jag har inte heller lika mycket tid nu att spela in videos som jag hade för typ så här 1,5 år sedan. Så jag vet inte om jag ska hålla igång kanske 2 eller 3 serier. Jag vet inte riktigt. Ni får gärna rösta på om ni vill att jag ska ha 2 serier samtidigt eller 3 serier samtidigt. Ja, ni kan ju rösta på om ni vill ha fler, men jag tror inte att jag kommer starta fler än 3 serier samtidigt. Inte just nu i alla fall till en början, men jag kommer nog i alla fall vilja starta en till serie förutom 100 Baby Challenge ganska så snart. Så ni får jättegärna skriva ner i kommentarerna. Det är väldigt många som frågar om min kändislivsserie som jag hade förut. Så om det är många som vill att jag ska starta en ny kändislivsserie så kan jag göra det. Jag är också lite taggad på att spela studentliv. För det, jag börjar faktiskt att spela in en ny serie på studentliv, men jag hann inte lägga ut en avsnitt på dem. Och jag har faktiskt kvar det jag spelat in, avsnitten, men jag har inte kvar min gamla sparfil, så jag kommer inte lägga ut den. Men jag skulle kunna börja med en ny studentlivsserie.
Jag tycker också att det är kul med typ sån här Gold Digger Challenge eller vad den heter, när man ska skapa en sim och typ så här gifta sig med massa simmar och flytta in hos dem och sen döda den andra simmen så att man blir rikare och rikare. Man skulle också kunna kombinera flera olika sorters serier med varandra så att man gör typ Gold Digger Challenge och att man ska bli känd samtidigt. Jag vet inte riktigt, men ni får jättegärna rösta i kommentaren, eller så här, inte rösta kanske, beskriva i kommentarerna vad ni tycker och vad ni vill se för sorts serie. Jag kommer väl även fortsätta att göra speedbuild som jag brukar göra och lite, ja, jag tycker om att blanda lite alla möjliga videos, så har ni något speciellt som ni vill se så kan ni även skriva det nere i kommentarerna så ska jag spela in mer videos. Men jag har i alla fall gjort 2 100 baby challenge videos som jag ska redigera och ladda upp. Så de ska komma ut snart också. Men ja, det var väl mest det som jag ville ha sagt i min sån här lilla uppdateringsvideo. Som ni ser så är jag klar med min sim här. Ni kommer också få se när jag bygger själva 100 Baby Challenge-huset. Och det huset är inte så himla speciellt. Jag tror att de flesta av er vet vad den här challengen går ut på. Jag kommer inte ihåg exakta regler, men man ska ha en sim som kan få barn. Och man ska liksom, man måste ha olika papper till varje bebis. Så man ska ha 100 bebisar i slutet och då blir det alltså att man måste ha 100 olika papper. Eller pappor. Och man får inte fuska med pengar. Man får de pengarna man liksom får från början med simmen när man skapar dem, de får man ju använda. Men man får inte fuska till sig pengar. Simmen får inte ha ett vanligt jobb. Man får jobba hemifrån, samla in saker, trädgårdsarbeta, måla och sådana saker. Men man får liksom inte börja jobba som typ så här doktor eller någonting och åka iväg med simmen och jobba. Så det brukar bli ganska svårt att få ihop alla pengar som man kan behöva. Och ja, det är väl mest de reglerna jag följer. Det finns väl en massa så här små regler, men jag tror att egentligen så får inte en sim, alltså mamma-simmen, lämna tomten, utan jag tror att man alltid måste vara kvar på tomten. Och det kommer inte jag följa, utan jag kommer åka iväg från tomten ibland. För att göra lite saker, för det känns som att det blir roligare då. Men ja, jag försöker liksom att hitta på allt som man kan göra hemifrån för att tjäna ihop en massa pengar. Och det finns ju faktiskt ganska många olika sätt som man kan tjäna ihop pengar i Sims 4 som tur är. Så ja, jag hoppas att det blir kul och jag hoppas verkligen att jag kan klara av den här challengen. Förra gången så känns det som att jag höll på så himla länge. Jag vet inte hur länge jag hade challengen på min kanal. Men jag hade den säkert i 2 år i alla fall som jag la upp videos lite då och då. Och jag skulle verkligen vilja liksom att det går fortare. Jag vet inte riktigt hur ofta jag kommer kunna ladda upp videos på min kanal, men jag hoppas att jag kan ladda upp kanske 3 videos varje vecka i alla fall, för det känns som att man vill ju ändå ha några i veckan. Och jag vill ändå att den här challengen ska liksom gå. Jag vill ju inte hålla på med den i 5 år, utan det skulle vara ganska nice om man kunde klara den på, alltså jag tror inte jag kommer kunna klara den på 1 år heller, för det tar så himla lång tid, men om man kunde klara den på kanske 2 år i alla fall, istället för att typ, jag tror jag hade typ 20 barn ungefär i min förra, då hade jag kommit en femtedel på kanske 2 år. Så det tar verkligen jättelång tid. Det är svårt. Ni får jättegärna ge mig tips om den serien. Det kommer komma ut snart, det första avsnittet, så ni får jättegärna ge tips i det avsnittet då. På hur man kan tjäna in pengar snabbt, hur man kan få barn snabbt och sånt där. Och jag hoppas verkligen på att jag får många tvillingar och trillingar så att det går så fort som möjligt. Det värsta är att man bara kan ha 8 simmar i hushållet. Jag vet inte om det finns någon mod. Jag har testat någon mod förut som man skulle kunna ha fler simmar i hushållet än 8 simmar. Men det gick typ inte att föda in fler simmar, utan man var tvungen att typ flytta in simmar på något sätt. Så då funkar den ju ändå inte till challengen, eftersom att jag måste kunna föda in flera simmar i hushållet än 8 simmar, om ni förstår vad jag menar. Jag antar att man skulle kunna göra den här challengen med typ så här kort livslängd, så att simmarna åldras upp mycket fortare och sånt där. Men jag känner typ att jag helst inte vill göra det, för det känns som att det blir för lätt. Och jag vet, det kanske blir jättesvårt ändå och tar jättelång tid ändå, men det känns som att det skulle gå jättefort. Jag vet inte riktigt, jag har inte provat. I värsta fall om jag ledsnar på den här challengen så kanske jag får göra någonting sånt. Jag vet inte riktigt.
Men ja, den här videon är i alla fall snart slut, så jag tänkte att jag lämnar er här med att se klart på de sista små detaljerna. Det blir som sagt inte så mycket möbler, utan det är typ det nödvändigaste som jag har råd med. Och sen kommer jag få spara ihop pengar på spelet. Men jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här videon, så ses vi snart igen. Hej då!